lite stöd kan göra. Utan glasen. Fantastiskt. Det var ju igenom nästan. Ja. Det känns som inte riktigt kul. Det känns som en liten kul. Vi kan få här.
båt på höger sida med rollen mellan. Mm, så självklart. Och beroende på det. Jag trodde jag skulle gå emellan mig. Hade du sagt det så hade jag. Kan ni vända där? Vad det luktar gott. Bra där. Jag vet att allt gjort hela stämningar henne. Passar du? Det blir ordentligt. Vad gör du nu då? På förmiddagen. Ska hon gå fram och tillbaka. Och eftersom man går fram och tillbaka så ser hon har tittat färdigt. Men hon inte vill dit igen. Nu vill hon dit igen. Som Mona att du tar oss och går förbi och Ulrika bara går rakt upp där.
som Mona att du går ner mot Ulrika och så ställer du dig ett par meter ifrån och börjar prata med henne lite. Ulrika lite. Bra. Och hälsa på dem.
blir bra. Kom och se, Vilja! Kom och se! Hallå, hallå! Elandet prata och prata. Kom och se! Kom och se! Igår hon kallade sin drama queen, då han hamnade och han är bara lite så, det var ju liksom jätteläskigt.
jätteroligt att läsa mer. Sen när man inte har vuxna hundar, då är det lite mer så. Så här ser man. Så hon får ju runt och sen ofta det här springer. Det var läskigt. Men hon är väldigt, väldigt bra. Så hon klarar ju att stanna kvar, hon klarar att... Så ibland blir hon kvitt och ser man att hon rör sig inne. Ja, nu ska vi tänka här. Den står fortfarande still och väldigt kvitt och så fortfarande kvar. Jag kanske ska gå dit. Nej, det är ju... Det är konstigt att hon inte luktar på människor. Det ser, känner hon inte. Det blir, vi testar ju vinden. Hon får inte in vind vid tre. Så det är jätteviktigt för mig. När det är människor inblandade att de inte får riktigt. För då... Jättetrevlig hund. Massor med motorer. Aron. Och det är ju motorerna som driver henne mycket. Och hon har ju... hennes kamplust är ju... Utöver det vanliga. Är ju stor. Det är, hon startar ju om. Även när den liksom inte rör sig, så att säga. Och det är ju den som driver henne väldigt hårt, och det är jakten som driver henne bra mycket. Hon är inte så jättemodig. Nej. Nej. Och det är ju också i tillgängligheten, hon är ju inte så där så att hon är översvallande mot människor, men det är ju också kampen och sånt här att komma fram och sånt. Men hon är ju aldrig några problem med hanterbar eller någonting på det sättet. Hon har bra nerver. Så jättetrevligt att se. Ja. Och det är ju, det blir ju jättekul att jobba med en sån här hund. Ja. Det finns ju en del och så hon har ju att hon vill ha arbete. Ja, hon är kul att jobba med. Ja, det förstår jag. Så vi ska ta lite grann också var kryssen. Nu har vi talat om hur hunden är i stort. Då kan vi säga också hur kryssen är. Tillgängligheten, så är hon på mindre tillgänglig men långt upp. Hon gillar ju att jaga, som jag sa. Stor jaktkamplust. Hon har också då stor social kamplust. Och där står det, svarar med kraft, bjuder även till kamp utan anledning. Det är där hon startar om. Livlig, inga konstigheter med temperamentet. Och ibland lurar man sig ju på dem med skärpa och försvar och kan blanda det med kampen. Men hon ligger på liten på bägge två idag. Ja, men det är bra. Bra nerver, som jag sa, relativt nervfast, frimodig, koncentrerad, snabba avreaktioner. Avreaktionerna blir ju lite förlängda i och med att hon går om. Ja. Något vek, hon är ju inte så väldigt liten i sitt sätt. Hon hanterar det bra, men sen är det modet, dådkraften, och behöver förarstöd, mycket förarstöd. Övervinner tveksamt vissa gånger, och det är ju i kampen och går om, och sen är det, när hon har varit så engagerad så... Går hon in och sa, ja, jag är inte så jävla modig. Ja. Hon har mycket god koncentration, snabb avreaktion och hon har skottfast reaktion som försvinner. Så vilket trevligt protokoll. Ja.